på halsen. Väldigt kort. Monica sa det. Du slog mig bara på halsen. Ja. Ja. Jag håller på det. Ja, du slog mig bara på halsen. Nej, jag glider på. Nej, du slog mig på halsen. Ja, okej då. Hej du. Ja. Du slår mig på halsen. Lägg oss inte så jävla fel. Lägg av då. Okej, kolla här. Ja, men om man gör Då reagerar jag sen. så 1 miljon gånger per dag så blir det jobbigt. Jag har inte gjort det 1 miljon gånger. Jag har inte ens sammanlagt gjort det 1 miljon gånger. När du är 1000 gånger. Nej, inte ens 1000. 1000 gånger! Jag gjorde typ 20 igår och typ 20 idag. Ja. Ja. Yeah. Oh my god. Just, och det har bara slagit mig mer än vad jag har tagit på dig. Ja. Jag var precis. Det var så det Fan. Fan. Fan.